välkomna till Felonius sällskapsspel. Där jag ska försöka visa er lite olika spel, kanske begagnat och en del nytt. Vi får se. Vi ska börja med ett racingspel och det ser ut så här. Det heter Race Master. Gjordes av ett gäng som kallar sig för TIFA, förmodligen någon reklambyrå. Det är rekommenderat från 14 år, fast jag skulle nog vilja påstå att när man har lärt sig tekniken, som jag strax ska återkomma till, så är det nog från 10 år. 4 spelare, ja, det går nog att klämma in 4 till om det skulle knipa. Men då får man köra lite fler varv. Det är, för mig så är det här ett mycket bra spel. Det här är det bästa racingspelet på marknaden. Det vill säga, det finns ju inte kvar. Det här får man tag i för kanske en 20 eller något. Ni ser Reine Wiesel. Han och tillsammans med Ronnie Pettersson och Gunnar Nilsson var ute och körde Formula 1 i slutet på 70, början på 80. Reine Wiesel rekommenderar det här spelet. Vi ska titta på vad är det som är så märkligt. Vad är det då som är så speciellt med just det här spelet? Ja, racingspel normalt brukar alltså ha tärningar. Det har vi inte i det här spelet överhuvudtaget, utan allt hänger på din körskicklighet i princip. Det vi har, det är styrpluttar, där är växelspakarna. Vi har bilarna. Vi har några stycken handbollar. Vi har regler. Vi har en stor spelplan med ett rutsystem. Vi har en varvräknare och vi har en tidsräknare. Plus så kallade styrpaneler, en i varje hörn. Det är de här styrpanelerna som är hela hemligheten. Nu kommer jag använda blå plutt på gul bara för att det ska bli lättare att se. Så här fungerar det rent praktiskt. Låt oss säga att vi kommer körandes härifrån. Hur vi har kommit hit, det kan vi ta en annan gång. Bilen står alltid i nollpunkten här. Detta är nollpunkten, Origo. 0,0. Den här, den kanske står här ute. Men bilen startar alltid i Origo. Där. Om jag nu vill växla upp eller växla ner så får jag välja en av de 8 punkterna som finns runt den punkt jag redan har valt. Jag får också välja den punkt jag redan har valt såklart. Det här är alltså att behålla hastigheten och styrningen. Det första jag gör givetvis är att kontrollera. Jag kan alltså, om jag kör från Origo till den punkten så hamnar jag där. Jag kan hamna där om jag förflyttar den dit. Och det gör jag. Det är alltså 1 steg ner och 4 steg fram. Nu står bilen var? Jo, i Origo. Vi har alltså inte flyttat bilen hit. Vi har bara flyttat bilen där. Origo finns bara på styrpanelen. Nu står alltså bilen i Origo igen. Nästa gång det är min tur så kanske jag gasar upp i 250 km i timmen. Det är alltså 1 steg ner och 5 steg framåt. 1, 2, 3, 4, 5. Och återigen så står bilen i Origo. Det är allt. Men när vi sen så småningom kommer fram till en kurva, då kan vi inte längre köra i 5 steg. Vi kanske måste ner hit ner. Men vi får bara flytta den här pjäsen 1 steg till ett angränsande kryss. Så jag måste fundera på när ska jag börja bromsa. Och det kan jag säga. Så mycket har jag kontrollerat. Så länge ni befinner er på den sidan om det vita strecket, då går det bra att köra 5:an. Men så fort ni kommer över där, börja bromsa. Men visst, jag kan börja redan nu och dra ner hit. 1, 2, 3, 4. Och nu står bilen igen i den Origo. Inte här. Här finns inget Origo. Är det så krångligt? Ja, speciellt då om det skulle finnas fler som är ute och vill också vara med och köra. De kan alltså vara i vägen. De kanske står precis på den punkten som du vill flytta till. Och då kan du inte flytta. Om jag hade velat flytta till den, då hade jag alltså varit tvungen att ställa efter. Och då har jag redan börjat bromsa. Och det kanske inte han har. Han kan alltså gasa iväg ifrån mig och de andra.
Bilarna ska alltså alltid stå i ett kryss. Styrpanelen så ska det alltid, din mätare alltid stå på ett kryss. Och det är allt. Sen givetvis, man kan ju köra åt andra hållet. Man kan förändra banan med handbalar. Låt oss säga att vi täcker de här kryssen. Kom ihåg, kryss är ju det som vi ska stå på. Finns det inga kryss, ja då kan vi inte köra där. Alla kryss som syns är godkända kryss. Kryss som inte godsyns, då har du kört av vägen. Det är inte svårare än så. Sen kan man köra runt, man kan köra så. Man kan köra hur mycket som helst. Man kan göra en enkel chikan bara så här. Och få problem då. För här går det alltså då inte längre att gasa femmans växel. Här måste man svänga. Och här måste man svänga fort. Det finns en sak som är markerad på styrpanelen och det är det här. Låt oss säga att du startar och så kör du dit. Jag använder röd bil. Jag är där och så kör jag ett steg framåt. Jag kan nu alltså inte flytta dit. Och varför inte? Jo, därför att det skulle betyda att jag svänger 90 grader. Och det kan man inte. Däremot så går det alla tider att ta ett steg åt det hållet. Och hamna där. 45 grader. Det går bra. Och det är en liten specialregel. Men det är markerat på styrpanelen så att det är inget problem. Vill man köra ensam, ja då tar man om man hur snabb man är. Helt enkelt. Kör man flera varv, då måste man ha en varvräknare. Reglerna ser krångliga ut, men det viktigaste är lektion nummer 2. Lektion nummer 2 visar nämligen ett varv runt banan. Och hur växelspaken justeras varje gång. Och då ser man här att varje gång vi ska svänga så svänger även pluppen runt. Runt Origo, där bilen står. Det här är inte det bästa draget kan jag säga. Något mer? Ja, 2 saker. Du kan göra egna banor. Jag kan ju lova dock att det blir problem. Därför att där kryssen hamnar, där kan du köra. Och har du då lite för smalt så går det helt enkelt inte att svänga som man vill. Eller så blir det för trångt. Och sen är det också så att det här blir gärna efter ett tag att man ligger i en rad. Eller att någon har halkat efter kanske något lite. Men det är faktiskt mer likt verkligheten än vad man tror. Till sist vill jag lägga till att det har kommit ut ett liknande spel från 2005 som heter Bowlead och säljs väl i Europa i alla fall. Jag tror inte jag har sett det i Sverige. Det bygger på ungefär samma princip, så när som att det finns ingen styrpanel. Däremot finns plupparna, så tydligen så gör man så här och så flyttar man på det här viset. Själv tycker jag inte om det systemet, för nu vet inte jag hur fort jag körde innan. Jag måste alltså sätta tillbaka den där i så fall. Plus att man måste då ha här uppe rutat även här ute. Och då tycker jag nog att det här systemet är betydligt enklare. Ett kul spel, 20 kronor. Hittar ni det? Ja, ni kanske inte spelar med den 1 eller 2 gånger. Men jag lovar det är värt pengarna. Och jag vet att det finns folk som faktiskt vill ha tag i det här. Så passa på gärna och köp det. På min 7-gradiga skala så är det här en 7 direkt. Det är ett ypperligt spel, ett utmärkt spel. Och det är absolut det bästa racingspelet som vi har i Sverige i alla fall. Då tackar jag för att ni kikade på det här och så ses vi om ett tag igen när jag kommer med ett nytt spel. Hej då!